Emilsson, Isabel Nilsson, Linda Johansson. Ja, Linda Johansson gör en kanonstart. På andra platser. De lyckas att reda upp alla problem som man hade där. På tredje Isabel Nilsson, fyra Malin Johansson, femma Johanna Ekelund och sist Erik Hilmersson. Jan Emilsson och Andreas Emilsson körde en dubbel förra året och vann i båda klasserna, både senior och dam efter dam. Linda Johansson vinner långt ut där, kommer Isabel Nilsson och sluter om, men Linda Johansson kommer tillbaka, det gör hon inte. Emilsson i ledningen. Ja. Är det Isabel Nilsson. Ett varv kvar. Vi har fått stopp där nere. Erik Emerson. Jan Emerson, Isabel Nilsson, Linda Johansson, Arne Johansson, Johan Jansson. Sista varvet för alla utom jag tror att det är samma faktiskt. Jan Emilsson, Isabel Nilsson. Ska Isabel hinna kvart? Emilsson, det gör hon inte. Emilsson har fått en liten lucka. Så är det då Isabel Nilsson. Det blir Jan Emilsson som tar en sjua. Landar då på 19 pinnar. Isabel Nilsson på andra plats. Hade 8 inom 13 då. Linda Johansson nummer 62.